Hej igen! Har vi några nya glada i salen som inte var på morgonen? Ja, välkomna! Jag är Annika Gustafsson, jag är en av era hostar här idag och Joakim Jardenberg tillsammans med mig. Matilda håller koll på alla de sociala medierna. Man kan twittra in under hashtaggen... Ska du använda cashbook? Ja, i Netstad är hashtaggen helt enkelt. Och om man vill fråga och fråga live också så kan vi prata i den här som jag slänger ut. Det är en catchbox. Okej. Jag tänkte ta en pass nu här kring stadens digitalisering. Det är många som undrar det här med Helsingborg. Vi har ju faktiskt fritt wifi i alla publika platser och alla publika byggnader. Vilket är sånt jag skryter med och när jag reser, men som jag också saknar när jag reser. Så vi kommer att prata ganska mycket om wifi idag och hur vi tänker kring den digitala strukturen i staden. Först ut har vi Magnus Ydmark som är, alltså det är sådana svårt för sådana namn, samhällsplaneringschef. Jag måste läsa det innantill. Alltså hur sjutton kan man planera ett samhälle? Det måste vara omöjligt. För det är så ditt jobb är som utom att ta fram framtiden fast vi är här idag med allting som rör sig så snabbt. Så jag bara slänger över till dig. Välkommen Magnus. Tack så mycket. Ja. Men precis som du säger Annika, det är en omöjlighet. Vi jobbar med någonting som ska hända om 30 år, 40 år och försöker veta så bra vi bara kan om hur det kommer bli. Jag kommer tillbaka till det här lite sen. Är det jag? Nej. Vi testar. Aha. Viktigt meddelande. Brand har utbrutit i byggnaden. Okej, vi tar det sen. Lämna med den var byggnaden genom närmaste utgång. Använd. Jag trodde du gjorde vad du ville. Ja, precis. Let's go. Viktigt meddelande. Brand har utbrutit i byggnaden. Lämna omedelbart byggnaden genom närmaste utgång. Använd inte hissarna. Jag tar med den. Attention please. Fire has been reported in the building. Please leave the building immediately by the nearest exit. Do not use the elevators.
jobbat. Oj, förlåt. Har du inte ens gått ut eller? Ja, precis. Gott. Okej, vi testar en gång till. Jag tror vi kan alla slå fast att det var inte jag som utlöste det där. Hoppas jag i alla fall. Tillbaks till digital infrastruktur. Jag heter Magnus Ydmark, jag är samhällsplaneringschef i Helsingborg. Digital infrastruktur kan ju vara wifi, det kan vara fiber och så vidare. Jag kommer inte prata om det. Gör så här istället. Men kanske det här. Betyder den digitala infrastrukturen att den andra infrastrukturen är död? Och vad innebär det i så fall? Eller kanske så här. Länge lever infrastrukturen. Det ger oss helt nya möjligheter att jobba med annan infrastruktur. Och det är det jag vill fokusera lite grann på. Vad får vi för möjligheter i den här nya digitaliserade världen? Om ni var uppe och lyssnade precis på Evgenij Morozov, så problematiserade han ju väldigt, väldigt bra utmaningarna det här. Jag kommer komma tillbaka till det lite grann. Tack. Lite kort, min bakgrund. Jag är landskapsarkitekt. Jag är van vid det här. Jag sitter gärna med penna, ritar. Jag är van vid växter. Långa perspektiv. Man tittar var man planterar fröet. Kollar jordmån, temperatur etc. Och sen så tänker man 150 år in i framtiden. Hur kommer det här trädet se ut som kommer växa upp? Det är någonting helt annat. Det är den ena sidan. Den andra sidan av att vara landskapsarkitekt är att vi är vana av att experimentera. Vi kan så en gräsmatta. Vi kan titta var folk går istället för att tro att vi vet bäst från början. Det är ett ständigt prövande, ett lekande, ett utforskande som kräver nyfikenhet. Många av oss, fler och fler, har vuxit upp här. I en värld där vi är vana vid digitala system för att snabbt få en överblick över komplexa sammanhang. För er som inte känner igen det här så är det några av världens mest framgångsrika spel skulle jag säga. Och det som jag tycker är viktigt är, hur funkar det när vi faktiskt sitter i de här systemen där vi tar långsiktiga beslut med tydlig grundfakta och kortsiktigt agerande för att nå dit vi vill? Perfekt. Testa den igen. Och det här är dessutom flera svenska exempel. Vi kan översätta det här till dagens situation. Jag vet inte om någon känner till Human, som är en app. Och det här tangerar precis vad ni hörde här uppe. Human är en app som du laddar ner, som mäter din aktivitet. Ett väldigt tydligt hälsoperspektiv. Vi ska röra oss mer, utgå från mig som individen. Det som händer, biprodukten av det här insamlandet av data, oavsett vem som äger datan, det är att man får en bild av våra samhällen som vi aldrig riktigt har haft tidigare. Svagheten i det här är att det är beroende av användandet. Det krävs en viss kritisk massa som använder de här programmen. Men det vi tidigare har gjort i samhällsplaneringen, det är att vi tänker, vi analyserar, vi har modeller,
vi planerar, var ska cykelvägen gå etc. På det här sättet så får man en levande bild 24 timmar om dygnet, 7 dagar i veckan över hur man cyklar i en stad kanske, eller hur man promenerar. Och det här är ett sätt också att fånga upp det som vi inte kan se i våra traditionella system. Det är också en svårighet i det, för det här är ju beroende av de som faktiskt använder de här funktionerna. Men det här skapar ett nytt sammanhang för oss att jobba med samhällsplanering eller stadsutveckling. Ett annat exempel, Foursquare, nämndes också tidigare idag. Det används inte jättemycket här ännu, men ger en annan bild av våra samhällen som vi inte heller haft på det sättet tidigare. Där man också kan se hur en stad faktiskt lever och pulserar, hur det känns. Och det här tycker jag är spännande. Att fundera lite grann på, vad innebär det här för oss som jobbar med att utveckla våra samhällen, göra dem bättre för de som bor där eller de som besöker. Finns det någonting i det här som vi kan ta till oss och lära oss av? Det här var också uppe. Jag lyckades pricka in flera stycken här. Uber finns i Stockholm, eller hur? Kanske flera som använder det. Det som man ser i USA nu är att de går över till att tillhandahålla tjänster där man har en liten större bil. Du kan plocka upp medpassagerare längs vägen. Och de börjar dessutom titta på att ha ett stomnät. Att här är det många som hoppar på, det känner vi till. Då har vi bilar som kör fram och tillbaka där, lite större bilar. Vilket låter jättemycket som kollektivtrafik. Och det är det här den här artikeln handlar om. Och det är spännande. Som Evgeni sa, så är det kanske så att det här blir det här disruption som vi måste vara lite förberedda på i våra kommuner också. Hur tänker vi agera när det här faktiskt är verklighet? Är det något vi kan dra nytta av? Är det något vi behöver tänka annorlunda kring? Att inte rita in sträcken i förväg utan försöka fånga upp informationen på annat sätt. För att kunna göra det, ni kommer få höra mer om hur vi jobbar med wifi och så vidare, så behöver vi ju den digitala infrastrukturen och det som gör det möjligt i grunden. Helsingborg har jobbat aktivt länge med att utveckla vår digitala infrastruktur. Det här är någonting som vi också ser mer av. Det här är vad man efterfrågar som kund hos Öresundskraft, som är vårt stadsnät. Från 2014 till 2015 så är det en skillnad. Tidigare tyckte man att det räcker att jag kan ladda ner, som är den här 110 är uppladdningen av information. Idag så är vi ett helt annat system där vi laddar upp och laddar ner lika mycket. Också något som kom upp innan här, Internet of Things. Och med det här så väcker jag en massa frågor. Men som vi är och testar i Helsingborg nu och ser, vad finns det för möjligheter för oss som kommun att ta del av det här eller vara delaktiga i det här för att faktiskt få ett mer inkännande samhälle. Där vi prövar mer och kanske planerar mindre. Och det är en jätteutmaning som vi har med oss. För att klara det så är mina punkter för det här att vi måste se på ett nytt sätt på staden. Alltså den här inkännande staden eller den kännande staden. Jobbar vi med sensorer? Kan vi plocka in data från olika appar? Traditionell mätteknik. Men för att faktiskt förstå hur staden fungerar, dess flöden. Och det möjliggörs med digital infrastruktur många gånger. Och sen för att faktiskt kunna fånga upp det här så behöver vi personerna som inte är kanske de här specialisterna. Jag hörde lite om mellanrumsledare här i morse. Vi vill ju ha dem som kan faktiskt lägga ihop äpplen och päron och jämföra det och se vad det blir av det. Inte som är liksom insyltade i sitt fack bara, utan kan se bredden, se möjligheterna, tänka lite nytt. Och där står vi. Jag tänkte inte säga så mycket mer än så, utan det här är flera utmaningar som vi ser är på väg, men som vi måste ta tag i och fundera på, även i kommuner och som Helsingborgs stad, fundera på hur kan vi jobba med detta istället för att sitta still och bara se det hända. För det finns mycket att hämta. Tack så mycket. Tack Magnus Edmark.
Det är lite kortare dessutom. Ja, men det, vi plockar ju in några minuter här på varje. Men det är det jag hör hela tiden som kommer tillbaka. Det är att prova mer och lyssna underifrån. Mm. Det är de två grejerna vi lär oss. Mm. Så ska jag säga det här också. Jag tyckte det var jättebra inlägg tidigare här uppifrån med Jenny. Det finns ju en problematik i det här. Vem äger datan som vi alla vill komma åt? Hur får vi in den? Det finns en stor enkättrötthet, det vet vi. Vi vill inte göra val längre. På min enhet så har vi ju statistikfunktionen i staden. Vi får inte in enkätsvar längre. Man orkar inte svara på de här blanketterna. Och då måste vi hitta nya sätt att få input om hur en stad fungerar. Och det här är ett sätt att kunna spana. Får jag lite gamification på enkäten så de blir lite roliga? För jag fick en i veckan, det var inte kul. Det får man ju säga. Mer gamification, absolut. Det är helt för. Plocka poäng. Ja. Tävla mot varandra. Mm. Men vad bra. Tack. Tack så mycket. Tack Magnus. Tack. Vi tänkte gå vidare. Vi har ju fritt wifi då, som sagt. På olika platser och på olika ställen. Och det är jättemånga som undrar det. Men hur kan man göra det? Och kostar inte det en massa pengar och så vidare? Så vi tänkte att Carl Ryd ska komma upp och prata om det här. Han är kommunikatör och projektledare i Helsingborgs stad. Så vi släpper scenen till dig, Carl. Tack. Tack. Hej allihop. Fler exempel från Helsingborg. Ni har inte tröttnat, va? Vi hör mycket, mycket saker och mycket bra saker, tycker jag i alla fall. Nu ska vi prata om det här och framförallt det här. Vi slänger in en hashtag till i leken idag. Free Wi-Fi HBG eller Free Wi-Fi HBG, vad ni vill. Samlingsnamnet för vårt arbete med att erbjuda ett trådlöst gratis Wi-Fi-nätverk i staden på ungefär 200 platser. Och det finns två spår i det här skulle jag vilja säga. Ett är det tekniken bakom. Där kan inte jag speciellt mycket, helt ärligt. Där erkänner jag liksom lägger mig platt direkt. Det andra spåret är det som jag faktiskt känner i magen att det här är intressant, det här är någonting bra, och det är det vi pratar om väldigt mycket. Genomgående hela dagen idag har vi pratat om ett förhållningssätt, en inställning till internet och de möjligheterna som internet ger utifrån en stads vinkel. Men vi börjar med lite bakgrund. Det går sjukt fort. Det är egentligen ingen nyhet för er, jag är ganska övertygad om, men det skadar inte att påminna sig själv om det här. På två år så ska vi titta på en ganska stor skillnad. Det är en rapport som heter Ungar och medier som kom 2013, ganska gamla siffror faktiskt. Där man för andra gången frågade om unga ungdomar, barn och ungdomar brukade använda sin telefon till internet. Första gången man frågade så var det 2010. Då var siffran 7%. Andra gången man frågade var det 2012, två år senare alltså. Nu vill jag ha gissningar här på vad siffran var då. Ni som har sett den innan får inte svara. Får jag höra? 75? 90? 100? Ganska bra gissningar, bättre än vad jag brukar höra. 94% på två år. Så sjukt fort går det. Det här är liksom den världen vi har att förhålla oss till. Landskapet vi verkar i. Det är också svårt att snacka om kunskap när man pratar om, eller man tittar på de siffrorna. Det är därför vi pratar om förhållningssättet, en inställning till internet, att liksom konstruktivt kunna förhålla sig till det som händer där istället för att tro att man kan någonting liksom skitsvårt. Och förhållningssättet, vad består det av då? Nummer ett, och här kommer ni få liksom tappa hakan nu, det kommer bli en riktig aha-upplevelse, jag lovar nästan det. Uff. Vad säger han? Självklarhet givetvis, men det är väldigt svårt att förhålla sig till eller kanske förvalta den här sanningen som det faktiskt är. Särskilt kanske för en stor offentlig organisation som en kommun är eller en Helsingborgs stad är. Nummer två, Helsingborg tar internet på allvar, och vad betyder då det? Jo, bland annat genom att sätta väldigt höga mål. Den här första är ju lite kaxig eller väldigt kaxig till och med, men varför inte egentligen när man är en hyfsat stor aktör i ett land som Sverige där vi är ganska bra på de här sakerna? Bäst i världen på internet? Ja, kanske. Men framförallt, bli den bästa stad vi kan bli med hjälp av internet och tänka och agera internet först.
Och det är främst den tredje jag har med mig i mitt arbete på kommunikationsavdelning som projektledare eller som kommunikatör. Mitt uppdrag, min uppgift är att vara en motor i det där, att tänka och agera internet först. Och det görs ju på många, många håll i staden som ni redan har hört idag. De här har också varit uppe innan, vi vill inte jobba så här längre, vi vill jobba så här. Wikipedia är det nya plattformstänket, liksom när man tillsammans skapar det som man sedan använder sig av. Och vi gör saker, det är det bästa sättet att lära sig på, tycker vi. Det bästa sättet att förhålla sig till den här utvecklingen, till det här tempot, är att man gör saker och testa saker. Och vad har vi då gjort? Jo, det här. Det ses lite som, men det är många som har hört talas om det här. Det har blivit nästan lite av en symbol för Helsingborgs stads arbete med internet. Vårt fria internet, vårt fria wifi. Varför är då det viktigt och varför är det stadens roll att jobba med de här frågorna? Först, demokratiaspekten. Superviktig alltid när vi pratar om vad vi gör i Helsingborgs stad och som kommun, givetvis. För det är så att trafiken blir dyrare och dyrare och det gör det mindre tillgängligt. Och det är tillgänglighet det handlar om. Tillgänglighet och tillgång till internet. Om man ser internet som ett basbehov, och det är det faktiskt. Helsingborgs stad har det är över 150 e-tjänster. Låter lite tråkigt, men det är ett sätt att för oss att ha en konstruktiv, bra dialog med invånarna i Helsingborg på olika sätt. Allt från att söka bygglov till att anmäla att en skylt är nerriven på gatan eller vad som helst. Och det ska man inte behöva vänta till man kommer hem för att göra, utan det ska man göra där, kunna göra där och då. Eller beroende på hur mycket pott man har kvar i telefonen och surfbotten. Liksom. Nummer två, näringslivet. Här kommer en bild från en av entreprenörerna i staden som twittrar från sitt kvällsjobb. Inte innanför fyra väggar på sitt kontor på Mindpark utan från strandpromenaden. Visst blir man sugen på att jobba. Maila. Det känns lite roligare att jobba. Det känns som att man gör ett bättre jobb om man sitter där och jobbar än om man sitter och gör det på kontoret, eller hur? Det här är Stadsparken i Helsingborg och det här kommer vi få höra mer om alldeles strax, tror jag. Här kan man verkligen snacka om internet först. Det första som hände var att det här blev en av de här surfzonerna. Vi släppte internet fritt. Sen var det någon som kom på den enkla men briljanta idén att ställa ut lite fria möbler så här, som inte var fastkedjade eller stod fast, utan man kunde flytta runt efter solen i parken. Idag ser det ut så här, så har man också satt dit arbetsstationer där man kan sätta upp laptopen, ladda telefonen eller datorn i den här lilla kaminen i mitten. Och oftast kanske de här grejerna görs i omvänd ordning på något sätt, men det är ju faktiskt internet som gör allt det här andra intressant. Eller i alla fall mycket mer intressant än vad det annars skulle vara. Internet som gör att jag kan tänka mig att sätta mig här och jobba en sommardag. Nummer tre, besökarna. Förra sommaren, 2014, så hade vi över 4000 gymnaster från hela Europa på plats i Helsingborg. Ett stort evenemang. De älskade ju det här. En av de största, absolut första sakerna de tog upp i sin utvärdering av det evenemanget var just det fria nätet. Ni vet själva, det är när man är utomlands, det första man gör, i alla fall det andra eller tredje, är att försöka liksom hitta en bra uppkoppling så man kan skicka sin bild till mamma eller vad det nu må vara. Och så här kan vi fortsätta. Det uppmärksammas med jämna mellanrum på Twitter, sociala medier, på internet. De flesta tycker det här är en riktigt bra sak. I love you, Helsingborg. Hur har vi byggt det då? Så här ser det ut, som sagt. Över 200 fria surfzoner. Det finns nästan 2000 åtkomstpunkter, tror jag. Så här ser surfzonerna ut runt om i stan. Så här är de fördelade. Det är fokus på stadskärnan, men arbetet fortsätter liksom, så att det börjar sippra ut ju längre ut i staden. Och huvuddelen av de här, alltså tekniken bakom, det är ganska enkelt. Det är teknik som redan är på plats, där vi bara har varit och skruvat lite, öppnat upp och gjort dem fria. Några enstaka ser ut så där, får lite mer uppmärksamhet när vi bygger fågelholkar eller vad man nu tror att det är för någonting på strandpromenaden.
får den lite mer uppmärksamhet, men det är en bråkdel av det här stora som ligger bakom. 811 kronor per styck per år. 1,34 miljoner kronor i driftkostnad per år. Det är pengar onekligen, men det är ganska små pengar i sammanhanget och med tanke på vad man faktiskt får för det här. Det är ett basnät. Ni ser spesen där. Framförallt är det ingen inloggning och inga så här jobbiga mellansteg, utan det är ett klick sen så är man uppkopplad. Inga begränsningar i tid eller något liknande. Det här måste jag ta upp, ironin i detta. När jag sitter på tåget, Pågatåget mellan Malmö och Helsingborg i somras och ska titta på livesändningarna från Almedalen när Joakim bland andra pratar om just det här arbetet, så får jag efter 15 minuter, 20 minuter det här meddelandet: tack, nu får du inte surfa mer. Det är inte fritt som vi ser det. Tack ska du ha, sa jag, och så twittrade jag om det. Om man vänder på det så är det bara ett basnät. Det är bara 5 megabit per sekund. Det är inte heltäckande över yta och inget läckage in i byggnader i princip. Ingen fildelning och så vidare. Det ska vara en basservice på alla, i alla ordets bemärkelse så att säga. Vad tycker man om det då? Vi tittade lite på lite tweets innan, men det är många mer som har åsikter och tycker saker om det här. Bland annat Konkurrensverket som just nu har en utredning på gång som vi väntar på, där man frågar sig om det faktiskt är kommunens roll att erbjuda det här. Vi vet vad vi tycker, men det ska bli väldigt spännande att se vad de tycker. Och det är många andra som har ögonen på den här utredningen också, och resultatet vad som kommer fram här. Men det är kul när HD, lokaltidningen, skriver om det här, om Konkurrensverket, om vårt arbete med det fria nätet, skriver om det här, så har vi faktiskt för en gångs skull, skulle jag kunna säga, kommentarerna med oss i frågan. Det är faktiskt många människor som verkligen står upp för det här, och jag tycker Killes kommentar här nere till vänster är intressant, på tal om att vända på perspektivet lite. Han säger, snart blir det väl olagligt med offentlig sjukvård också. Det är ju tillspetsat, säkert medvetet, men det får en att fundera lite vad det är som faktiskt betyder någonting och hur man värdesätter det. Det är också en politisk fråga. Socialdemokraterna hade ett utspel inför valet förra året där man föreslog en snabb utredning i den här frågan. Och så här sa Mikael Damberg i Almedalen i somras. Du, jag fick en fråga på Twitter för bara några minuter sedan ifrån Mikko Grönholm. Han ville att jag skulle fråga dig om du fortfarande anser att fri wifi i kommunerna är en slags digital allemansrätt. Ja, jag tycker att det vore spännande om fler kommuner jobbade med fri wifi som ett koncept. Vi vet ju att flera kommuner gör det. Inte bara i Sverige, utan runt om i Europa finns det ju kommuner som i vissa delar, i centrala delar eller parker, visar att här kan man ha fri wifi som en del av liksom en allemansrätt koncept som innebär ungefär som ett bibliotek, fast i digital form, att man faktiskt kan koppla upp sig. Jag tror att det där kommer att komma allt mer. Vi ser att stora städer runt om i världen gör det. Rättsläget i Sverige har varit lite oklart, och därför har en del kommuner inte vågat göra. Men din uppmaning till kommunerna är släpp näten fria, eller? Nej, jag säger att jag tycker det är smart om kommuner jobbar med en strategi för digitalisering. En del av en sån strategi handlar nog också om att vissa delar av stan kan ha fri wifi, så att med politikers svar. Men andemeningen gick fram, tror jag. Och bara kort om det här. Jag tänkte citera Åsa Zetterberg som är sektionschef på SKL. Hon har pratat om att klyftan mellan invånarnas förväntningar på sin kommun och det kommunen faktiskt kan erbjuda eller levererar, den är jättestor, det vet vi, men att den är på väg åt fel håll, den ökar jättemycket. Och vårt arbete med det här, vårt förhållningssätt kopplat till fritt internet eller vad det än må vara, handlar om att försöka bromsa, hänga sig i nödbromsen eller kanske ännu hellre trycka på gasen liksom i motsatt riktning. Och gör vi det till exempel genom sådana här saker som uppskattas av invånarna, så är det klart att det också färgar av sig på Helsingborgs varumärke, Helsingborgs stads varumärke, och det är bland annat därför vi har stått här och pratat om det idag. Vi får tacka dig där, Carl. Det finns mycket att prata om det här. Tack! Digital allemansrätt, håller ni med?
Kan ni räcka upp en hand eller som håller med? Tjo. Yes. Bra. Jag tänkte att det kanske är ett läge, det finns säkert frågor på Twitter och publiken kring de här två talarna vi precis har haft. Så att kör loss. Har vi några frågor i publiken? Ja. Ni kan kasta dem mellan varandra också. Så att jo, jag tycker att det har varit många intressanta inlägg i den här övningen som jag har tagit del av, och jag tycker också att i flertalet arbetsorganisationer så kan den här digitala kommunikationen tillämpas på ett bra sätt, demokratiseringsivrar och samarbete på olika sätt. Jag finner samtidigt att när vi nu talar om kommuner, offentliga förvaltningar, så ser jag på något sätt en viss inbyggd motsättning. Jag undrar hur ni ser på det, om ni kringgår det så att säga på ett eller annat sätt, om det finns mer eller mindre tydliga rågångar. För att vad jag förstår så i en kommun då, för, som exempel, så finns det ju ett antal olika partier vars existensberättigande sammanhänger med vilken vision de vill ha av samhället. Och vi talar ju väldigt mycket om att det är viktigt med en vision så att säga i de här arbetena. Och då kan det vara så att man har vissa rågångar som man inte ger en sportslig chans att förstöra så att säga enheten i en vision. En annan vad är frågan? Vi kommer till kärnan till den, ja, så vi inte har så mycket tid. En annan sakfråga då. Det finns en SOU 2015-28 tror jag, som talar om att staten är villig att satsa pengar på servicecenter inom kommunerna. Hur ser ni på den biten? Det tycker jag, det är många kommuner som inte utvecklar vidare. Ska vi lämna den till vår internetchef, Joakim Jardenberg? Ja, det kan vi väl göra. Frågan om den här SOU:n handlar egentligen om var de här servicecentren ska vara. Där ser vi till exempel att biblioteken idag har en ganska given roll att fylla. Så att det konkreta svaret på din andra fråga är att där ser vi helt enkelt till att diskutera det just nu med vår kommunförvaltning, som är villiga och sugna på att låta biblioteken ta den servicefunktionen. Vi har också ett kontaktcenter i stan som jobbar väldigt aktivt med både den digitala och den fysiska närvaron i de här frågorna. Man kan faktiskt läsa om dem på kc.helsingborg.se och titta hur de jobbar. Jag tror att de kommer ta en del av det serviceuppdraget också som man pratar om i den SVN. Och när det gäller din första fråga om rågången så är jag inte helt säker på att jag förstår den, men jag skulle nog vilja försöka svara så här. Vi gör ingen större skillnad på den fysiska och den digitala världen i de här sammanhangen, utan vi tar med oss samma värderingar och ser till att de gäller och fungerar i den digitala världen också på samma sätt som den gör i den fysiska. Jag kan nog inte svara på något annat sätt än så på den frågan. Bra, tack. Ska du fortsätta nu, Jocke? För det är din tur nu. Ja, men det kan ska jag vi bara göra. Slänga till dig på en gång så får jag vila mig lite. Vi hade inte någon mer Twitter-fråga på wifi eller? Nej? Nej. Nej, okej. Okay. Då gör vi så här att vi ska göra en liten segway. Vi försöker ju, som ni märker här, så försöker vi ta igen lite tid med anledning av det lilla brandlarmet här. Och jag ska starta en presentation för vår nästa herre. Vi gör så här. Vi säger välkommen upp scenen Andreas Kron, och så ger vi honom en varm applåd. Så ska jag öppna presentationen till dig. Men du kan börja och svara på en fråga som jag satt och tänkte på. Yep. När Magnus Ydmark pratar om digital infrastruktur och samla in data ifrån staden och sådär. Och Carl Ryd sen kommer på och pratar om free wifi och våra 2000 accesspunkter. Och du snart ska prata och öppna data. Mm. Ser du någon koppling där? Ja, kopplingen är rätt tydlig. Att den datan vi ser på wifi-punkterna finns också som öppna data. Alltså maskinläsbar, som det är någon annan som inte ser det genom bättre grafik på det, så finns det tillräckligt. Har du stängt av dig? Jag trodde inte det. Här kommer Jonas Ilande. Så då? Ja, men fantastiskt. Ja. Så ni som inte hörde, så var det ett fantastiskt smart svar precis innan. Säger någonting som inte är lika smart nu, så skyller på mikrofonen. Vi såg kartan innan på wifi-punkterna. Den kartan, all den data som finns där, finns också tillgänglig som öppna data. Så om lokaltidning eller någon annan, kanske Konkurrensverket, är intresserade av var vi har wifi-punkterna,
så finns det i öppna dataformat. Mm. Så det mesta vi gör försöker vi publicera som öppna data. Och då får du klicka där. Tack. Och take it away. Fantastiskt. Så, öppna data. Jag hoppas i den här presentationen att jag har någonting för er som jobbar i en kommun, bor i en kommun, har barn i skolåldern. Och är det någon som inte stämmer in på någon av de här grupperna så kan ni prata med mig sen. Jag vill börja med den här bilden. Detta är Helsingborg 1875. Vi har inte riktigt börjat på renovera kärnan och det är lite fler hus här idag. Men det som är intressant med den här bilden är inte bara att den är rätt cool, utan det är att den har jag fått från Flickr. Flickr Commons, där Riksantikvarieämbetet har laddat upp den och delat med sig av den gratis. Riksantikvarieämbetet har antagligen fått det från kulturförvaltningen i Helsingborg, som har fått det från ett museum. Så detta är alltså exempel på vad man kan göra när det finns öppet, gratis, tillgänglig data, som jag pratat om innan med Wikipedia och så vidare. Och det jag kommer att prata om idag, det är öppna Helsingborg, ska vi säga. Ni kan hitta allting här efter att jag är klar. Mitt namn är Andreas Kron och jag har jobbat med öppna datafrågor i ungefär 10 år. Sett vad som funkar, sett vad som inte funkar. Och försökt applicera det som funkar på Helsingborg nu ungefär 2 år. Så låt oss prata om vad öppna data är. Så vi pratar om samma sak. Öppna data är data som stämmer in på vissa kriterier. Jag kommer förenkla det lite för att jag har väldigt kort om tid. Första kriteriet är att det är maskinläsbart. Det är alltså data för maskiner att tyda. Man kan analysera det här, skriva program som visar det vad man vill nu göra. Men det ska vara maskinläsbart. Det är för maskiner som man sen kan använda för att producera någonting för människor. Det ska vara utan begränsningar. Det går alltså inte att producera eller publicera data och säga att det här är bara för forskare eller bara för folk som bor i Helsingborgs stad. Då är det inte öppna data. Det är gratis tillgängligt och det är öppet tillgängligt för alla utan begränsningar. Så om ni har lust så kan ni ta den data som vi har publicerat och sälja den. Och är ni duktiga, ser ni så duktiga att ni kan sälja det som redan är gratis, så är det säkert många företag som sen vill anställa er. Och en av de begränsningar som är absolut viktigast, det har jag redan nämnt, det är att det får inte kosta pengar. Inget självkostnadspris, ingenting. Detta är data som vem som helst får använda till i princip vad de vill. Bara de talar om att det är från Helsingborg. Och det kostar inte ett öre. Vi vet inte ens vem det är som använder vår data om inte de själva talar om det. För vi har ingen registreringsprocess eller någonting. Det är bara att gå in på öppnahelsingborg.se och hämta ner den datan ni är intresserad av. Så om jag skulle göra den här presentationen så tänkte jag att jag ska sammanfatta det som jag har lärt mig av öppna data. Hur man kan attackera det här, hur man kan dra nytta av det, hur man kan publicera saker. Jag kom fram till 3 olika steg. Det första steget är att man kan använda upptrampade stigar. Ni behöver inte uppfinna hjulet. Ni är inte de första som jobbar med det här. Och jag är inte heller den första som jobbar med det här. Ett praktiskt exempel är vår statistikdatabas. Som vi hörde nämndes innan. Den bygger på en programvara som heter PXWeb som Statistiska centralbyrån har utvecklat. Och de har redan ett API. Alltså de har redan öppna data för sin statistik från SCB. Vi kan ha det från vår databas genom att egentligen uppgradera till en ny version, dokumentera hur man använder det och ut med det. Så all data i vår statistikdatabas är maskinläsbar, gratis tillgänglig för vem som helst. Så det är bara att sätta igång och använda. Och detta används redan internt i stan. Så istället för att någon behöver mejla statistikenheten eller ringa dem, de gör en export från databasen, mejlar över en Excel-fil, någon tar den och importerar ett system med många manuella steg. Det tar tid, kostar pengar. Det kan bli fel. Så kan man göra hela det automatiskt. Intern effektivisering genom att vara öppen. Ett annat exempel är WordPress. Vi har gått om WordPress-sajter. Fler och fler. Och det tar några minuter att publicera den data som finns i en WordPress-sajt som öppna data. Så Helsingborg 2035 som vi har sett bilder på innan. Det är en öppen sajt. All den text som finns tillgänglig där kan ni hämta ner och återpublicera om ni vill. Ni kan automatisera det till och med om ni vill göra Helsingborg 2036 eller vad det nu vi har lust att göra. Det andra är att man kan faktiskt göra egna stigar. Som inte bara är för oss utan som är för alla. Så vi försöker hjälpa hela öppna datorörelsen i Sverige så gott vi kan. Inte bara använda det som andra har gjort utan faktiskt bygga någonting nytt. Ett exempel är Collada som är Sveriges kommun- och landstings
databas med statistik om kommuner och landsting. Ungefär 2000-3000 mätpunkter för varje kommun som man kan jämföra sig i, allt från hur mycket kostar äldrevården till hur många elbilar har vi i kommunen. Den data som finns där, den är nu väldigt enkelt tillgänglig redan som öppna data, men det var inte så många som använde den. Så tillsammans med SKL så hjälpte vi dem att först göra en prototyp och sen ta fram en produkt som gör att vem som helst som är intresserad av data från sin kommun kan klicka sig fram, skapa en liten widget som de kan installera på sin sida och visa öppna data från SQL Colada direkt utan kostnad. Så jobbar ni på en kommun kan ni få fram data om er kommun och publicera det direkt. Sen är det skolmat. Ett projekt som drevs av Örebro kommun, finansierat av Vinnova där vi var med. Att få ut skolmatsmenyer som öppna data. Jag har själv en dotter i förskoleklass. Hon rapporterar inte sanningsenligt vad hon äter. Det är väldigt mycket korv och pasta. Jag tror inte att det är så. Hur ska man då kunna få fram den informationen? På så billigt som möjligt. För vi vill inte bygga nya system, installera nya system. Det vi gjorde var att ta fram en specifikation. Hur delar man med sig av skolmatsmenyer? Eller äldrevårdsmenyer? Eller överhuvudtaget storköksmenyer? Vi tog fram den specen. Den har sedan använts av ledande leverantörer i Sverige på det här. Till exempel Mashi och skolmatsappen. Så nu finns nästan all, det finns några få undantag, nästan all alla skolmatsmenyer i Helsingborg tillgängligt som öppna data. Och det gäller även er kommun. Det här finns tillgängligt. Och inte bara så att man kan använda det om man skriver en egen app eller programmerar mot det. Utan även i iCal-format. Så du kan få in det i din Outlook-kalender eller iPhone-kalender idag. Det är inte bara pasta och korv. Det är bra att veta. Så detta är ett exempel på data som fanns, men det fanns i silos och nu är det tillgängligt för alla. Så ni kan hämta ner det här idag för er son eller dotter, vad de äter och ha det i kalender. Eller kan ni skriva en ny app för hela Sverige. Det kostade oss nästan ingenting att ta fram det här. För det stora jobbet gjordes av systemleverantörerna. Steg nummer tre är frigör instängd data. En kommun producerar oerhörda mängder data. Som har viss användning innanför kommunens väggar, innan förvaltning. Ännu större användning av förvaltningar kan använda varandras data. Fantastiskt. Och antagligen ännu större nytta om det kan användas av alla. Och vi vet inte vad alla kommer använda till och vad de kommer hitta för värde. Men varför inte släppa det fritt? Något som släpptes bara för någon vecka sedan är gatubilder. Man lär sig mycket när man jobbar med öppna data. Jag lärde mig att det fanns något sånt som asfaltinventering. Det hade jag aldrig talat om innan. Då körde man kring en bil på massa cykelgångar och alla gator i hela stan och tar bilder för att kolla hur det står till med asfalten egentligen. Över 1 miljon bilder på nästan varenda gata i hela stan. Nu tillgängligt som öppna data. För varför inte? Det är väl kul att någon på stadsbyggnadsförvaltningen kan sitta och titta på asfalt. Men det är ännu roligare om man kan integrera det här i en mäklarsida för att se hur ser den här gatan ut egentligen. Exakt, alla kan titta på asfalt. Vi har jättemycket asfalt. Bäst på internet, det skiter vi. Bäst för asfalt är vi. Så det här finns tillgängligt idag. Detta publiceras via en tjänst som heter Mapillary. Det är ett företag, men vi publicerar på deras plattform. För därifrån är det gratis tillgängligt för alla användare. Och vi kan dra nytta av deras sätt att klicka sig igenom stan. Du kan klicka dig igenom steg för steg för att se de här bilderna som är tagna var 10 meter. Varför inte? Vi har redan betalt för det. Sen har vi flygbilder. Också från stadsbyggnadsförvaltningen. Om det redan har betalt för folk som ska sitta och flyga över stan och ta högupplösande bilder, varför ska vi behålla det internt? Varför inte göra det tillgängligt för alla att använda? Vi jobbar på att få fram, eller inte få fram, vi har det redan. Vi jobbar på att få rätt att publicera historiska flygbilder också, från 40-talet och 60-talet. Det är ju riktigt, riktigt intressant att bara se var bor jag och tänk sen hur det är för media, eller för stadsplanerare, eller för företag, för alla. Jag vet inte vad man kan få ut för värde ur flygbilder. Det är inte min specialistområde. Men jag vill kunna göra det tillgängligt för de som har det som specialitet. Det sista exemplet jag vill ta upp är händelsedata. Under flera år så har Trygghet- och säkerhetsavdelningen i stan samlat in data från polis, brandkår, väktare. Vad är det som händer i stan? Vad är det översvämningar? Vad är det klotter? Vad händer det brott? Samla in den datan från polis, brandkår, räddningstjänst, allting in på ett ställe.
och titta på det. Ja, det är jättebra. Men det gör det inte lika stor nytta som när vi kan släppa ut det till alla. Så efter ordentlig rensning, för vi ska inte släppa ut sånt som är integritetsskyddad data, absolut inte. Men att det klottrats på en skola är inte så integritetskränkande, så det kan vi släppa ut. Så publicerade vi då ungefär 100 000 olika händelser. Vad är det egentligen som händer i stan? Jätteeffektivt sätt att sprida den här informationen så att helsingborgarna faktiskt kan se hur ser det ut i vår stad i verkligheten. Så vi kan göra något åt och göra det ännu bättre. Ett av resultaten är att Helsingborgs Dagblad skrivit gott om artiklar om det här. De har så tagit den här datamängden, analyserat den och sett vad ska vi skriva. Vi kan skriva om bilbränder, vi kan skriva om klotter på skolor, vi kan skriva om översvämningar. Det är alltså publicerad data som redan finns. Det går till media, de publicerar det här. Jättebra sätt att sprida information. Och för att publicera det här så krävs det rätt stort mod. För det här visar ju faktiskt hur står det till i Helsingborg på riktigt. Så ni kan göra det själva. De flesta av de exempel jag har nämnt finns tillgängliga för er att använda idag. Skolmat, det som Collada har, statistik. Ni sitter antagligen på samma statistikdatabas i er kommun. Vill ni publicera öppna data så har jag skrivit en checklista här med hjälp av väldigt många i stan, inklusive stadsjuristerna som nämndes innan, hur man kan publicera sådana här data. Och hur man, inte statsministern, stadsjuristerna. Vi har inte kommit så högt upp än. Och väldigt praktiskt, hur gör du? Varför gör du det här? Hur tar du dig fram? Hur publicerar du någonting? Och det allra viktigaste delen i den checklistan är att gör någonting. Publicera någonting, även om det bara är för att ni ska lära er hur man gör. Så är det mycket bättre än att inte göra någonting. Tack. Tack, Andreas. Tack. Tack, tack, tack. Ja, stå kvar. Jag måste bara förtydliga en sak. Eller fråga kanske till mig. När ni ser detta, datorbilderna och asfaltinventeringen, så sitter ni och tänker Google Street View, eller hur? Och tänker, ja men allting finns ju där. Och när ni ser detta så tänker ni en Eniro eller annan valfri tjänst där ute på nätet med flygbilder, eller hur? Så vad är grejen? Vad är poängen med att vi släpper det? Ja, poängen är, jag bor inte mitt i stan på en stor gata. Jag bor utanför i en sovstad på en liten gata. Enligt Google så är det en genomfartsgata. De har inga bilder på den. Det stämmer inte. Den är enkelriktad. Det är en vändpunkt längst ner, rätt nöjd. Där inga bilder. Vi har uppdaterad data. Vi har alltså data på varenda liten gatustump i stan i princip, inklusive cykelbana. Mm. Det är mycket, mycket mer data här än vad Google har tillgång till. Så vi har det. En annan spännande effekt är ju att det är data som vi kan titta på i Google Street View. De bilderna vi ser där, de är upphovsrättsskyddade, så de kan vi inte ta hem och göra egna saker med. Om vi tittar på flygbilderna så finns det ett annat initiativ som heter OpenStreetMap som vi inte har pratat om här idag. Som handlar om egentligen att människor sitter och faktiskt karterar världen och gör det, lägger väldigt mycket tid på det. Och de behöver bra underlag. Yep. De får alltså inte lov att använda till exempel Eniros eller Hittat eller Googles flygbilder, men däremot får de lov att använda våra. Ja, och det får Google också om du vill. Ja, väldigt gärna. Gud så generösa ja. Vi är. Har vi några frågor på nätet till Andreas? Nej, alla vill bara ha kaffe. Då gör vi så här, vi klappar ner Andreas, går ut och tar en kopp kaffe. Tillbaka här 15.30 tillbaka här igen.